Annika. Hör du, Annika? Ja, jag hör dig. Vad är kören? Vad är kören? Har du sett kören? Vi börjar ju nu. Men de är väl där borta i omklädningsrummet? Nej, har jag helt ont? Är de inte? Ja. Och de jävlarna. De snackar någonting om puben. För helvete. Ja, precis. Vi börjar ju nu. Typ. Alla sitter här redan. Ja. Vad ska vi göra? Ja, jag vet inte. Eller? Nej, jag får hitta på något. Vänta. Hur fan kommer han ut här? Ja! Kära publik, hjärtligt välkomna tillbaks till andra akten. Det har skett en liten incident, faktiskt. Det är så att kören tog mig lite väl på orden och har faktiskt gått och tagit en öl borta på Kardinal. Och har inte kommit tillbaka. Så jag vet inte riktigt hur vi ska göra det här, men jag har lyckats hitta ett litet alternativ så länge. Så om ni håller till godo med det, så ska jag gå och ringa Kjell och Claes och gubbarna och säga vad de blärar. Ska vi göra så? Bra. Då vill jag att ni ger en varm applåd till Grevlunda Damkör! Yeah.
älskarinna. Har kraften kvar när ens kar läst jag en kvinna. Nej, du har så böjt av mig. Som en dröm, djup och öm. Fast en sliten. Det ska han ha, det ska man vara. Mitt upp i skiten. Snick och snack och tissel tassel. Och det är trist, man längtar att få ensamhet. Tänk dig att ha det man är bryr om i en ass. Bland andra grejer när som helst får du lust så plockar du fram din ass. Tänk dig att ha det man är bryr om i din klass. Bland andra grejer när som helst så får du lust så plockar du fram din ass. Oh,
Det gäller inte att gå hem in, ensam i gränden ikväll. Okidoki. Nu ska ni få träffa nästa gäst och han brukar göra succé ute med sommarteater. Där han både skriver manus och agerar själv. Han gjorde också en jättefin julkonsert här strax innan jul med Frida Gren. Och ikväll är han här hos oss. Och jag kan säga, gillar ni Peter Jöback så håll i hatten. Här har ni Hannes Nilsson! Krishantera här efter detta du varit med om. Det... Min chef sitter här. Och ja. Nej, det är det inte alls faktiskt. Jag har sagt att jag är på semester. En form av semester kanske. Jag är i alla fall glad att det är rätt kör på plats.
plats. Det är jag glad för. Nej, jag förstår det. Men lite musikal och lite Peter Jöback har väl ingen dött av? Nej. Inte än i alla fall. Så att jag tycker att vi hälsar guldet blev till sand. Välkommen in på scen. Ja. Mm. Han kom med mig när jag drog bort den våren. Som en hund följde han mig till mitt spåren. Jag var glad åt hans sällskap när jag sökte guldets land. Men Kristina, guldet blev till sand. Vi slet ont i allt gott, fick vi försaka. Ofta grät han och bad, ta mig tillbaka. Men jag vägrade alltid, fast jag tvekade ibland. Och Kristina, guldet blev till sand. Året var 1988. Kan man sänka ljuset lite så vi får lite feeling, tack. Året var 1988. Han gick då på Österports gymnasium här borta i Ystad. Och hade fått span på en liten tjej där. Tyvärr hade inte hon fått span på honom. Den sommaren åkte han till Roskildefestivalen i Danmark. Och plötsligt stod hon där. Han såg inte henne, men hon hade fått syn på honom.
Kan i och för sig vara att han är så jävla lång, men det är skit i det nu. I varje fall så slog det gnistor den kvällen och de blev ett par. Och är än idag lyckligt gifta. Ur högtalarna i det blå tältet strömmade Have a little faith in me. Och jag är säker på att ni kommer få höra den sången strax. Jag vill att ni ger en varm applåd för Urban Weyer! All you can believe
cannot speak so easily. Come here, darling, from a whisper star. Have a little faith in me. When you're gamla hamnkaféet, om ni inte har någonting att göra efteråt idag. Så fick jag resa. Välkommen. Och imorgon kväll också. Tack för idag. Hej på er. Jaha, nu ska vi testa nästa nyhet för det här året. Vi kommer att ha lite allsång. Idén till den här låten, den fick vi efter att vi hade en konsert på Saluhallen i somras. Och efter den så, när jag gick tillbaka så stötte jag på Eva Gun Westford som alla naturligtvis känner till. Och hon tyckte att det hade varit jättebra, men hon var djupt besviken därför att vi inte hade spelat en låt som heter Stewball. Och då kom jag att tänka på att jag var med i ett band på 60-talet och då hade hon hört oss spela Stewball. Men jag tänkte där från början att det här är ingenting för kören. Men sen så funderar jag vidare på det och så börjar jag plantera det här i kören då, och vi testade det, men alltså, det var mycket gnäll och gny i T2-orna. De tyckte liksom att det var för högt, och baslarna, de tyckte att den var för lång. Kan vi inte stryka, det var 7 verser i den, kan vi inte stryka 4 av dem i alla fall. Men jag kämpade på, va? Och den handlar om en tävlingshäst som hade den egenheten att han aldrig drack vatten utan han drack bara vin. Och då börjar man framföra liksom att kanske ska vi inte sjunga om vin och hästar och så, utan Hans föreslår att vi skriver en svensk text på den med en häst som hade covid. Gustav försökte lägga in en
tonartshöjning och han vet att jag inte tycker om det. Så att, det var många, många motstånd, men nu är vi här. Sen så kommer jag tänka på också att den här låten, den är ju ändå lite lång. Va? Så att när ni ändå ska sitta där så kan ni kanske försöka att vara med och hjälpa till att sjunga på sista versen. Och då är det så att det kommer upp en text här förhoppningsvis. Men ni som är lite mer alerta, ni kan redan lyssna in första versen, för det är precis samma text på sista versen. Så gjorde man ju liksom på 60-talet. Man skrev en eller två verser och sen körde man dem och träffade dem. Man hade så dåliga högtalare så det var ingen som hörde texten. Ja. Och du vet, jag är lite nervös och det är därför jag pratar, men jag vet att du ska hem till barnen, så att vi kör igång nu. Ni får gärna försöka nyna till, men inte för högt, för att det blir de störda där på TV. Sitta stilla, utan det är, ni ska bara tänka på när, om ni reser upp och dansar lite så fälls sitsen också. Så att tänka för liksom innan ni sätter er där. Här är det liksom sån här gone crazy grej, för att nu ska vi göra en, ja, nu ska pågarna bli svitta helt enkelt. Vi ska sjunga Ain't No Mountain High Enough, och där är många som kan det. Eller hur? Ja. Ja, det är bara till Braula Carola. Mm.
Den hästen stirrar mig rakt där. För nästa gästartist, och hon börjar verkligen också komma in i vår lilla julefridfamilj. Och på tal om familj så sitter faktiskt hennes gubbe där bakom pianot. Och man kan ju inte låta bli att undra hur deras vaggvisor för barnen låter på kvällarna. Ja, de låter så här, ja. Ja. Hon sjunger fantastiskt och han spelar legendariskt. Jag vill att ni ger en varm applåd för Evelina Åkesson och Gustav Brandt. I'm covered in blue.
Svita! Liksom ryser ner på skärten.
Jag gjorde det innan också. Ja, herregud. Ja, det var fantastiskt. Kära publik, nu är det dags. Nu är det dags. Ni som har rest från Hälsingland, ifrån Stockholm, ifrån hela landet för att höra den, så är det dags. Här kommer Helgdagskväll i Timmerkojan med Anders Hane. School.